Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Cult Beautys adventskalender. Och det här har ju varit en av de bästa adventskalendrarna i jättemånga år. Och de hoppade på det här med adventskalendrar så tidigt och gjorde så bra. Jag skulle säga att de har legat i samma typ så här spektra som typ så här Space NK, Liberty och så vidare. Men nu har de tappat lite bollen tycker jag på typ sina boxar och edits och sånt. Så vi får se om adventskalendern är lika bra. Oavsett så lämnar jag reklamlänkar redan för om den fortfarande finns att köpa. Jag köpte den på lanseringsdagen. Och jag köpte också två. Och jag har lärt mig av mina misstag. Jag brukar bara köpa en och sen bara den är bra. Och så köper jag inte två så att jag kan tävla ut den. Men det har jag gjort nu för mig. Så tävla om den här i mitt kommentarsfält. Alla regler för hur du vinner den här adventskalendern står i min beskrivning. Det är väldigt, väldigt simpelt. Du ska följa mig här, du ska följa mig på Instagram. Du ska lämna en kommentar med vad du vill och ditt Instagram-namn givetvis så att jag kan kontakta dig om du vinner. That's it! That is it! Och idag ska vi alltså öppna Cult Beauty och vi har några riktigt jävla bra kalendrar i den här prisklassen att jämföra med. Till exempel Space NK som ni vet är min absoluta favorit i år hittills. Så den är ungefär i den prisklassen, ni förstår ju. Det kommer också komma Liberty och lite sånt som vi ska kika på. Men kolla upp, här kom katalogen, den slänger vi iväg. Jag ska inte spoila något. Kolla vad det var fin. Kolla, lucka nummer 25! It's huge! Och det är ju lucka nummer 25, eller det är ju 25 luckor givetvis för att det är brittiskt. Jag vill också säga det, innan det blir någon diskussion om detta. Det är tull ifrån Cult Beauty. Det spelar ingen roll vad som står på Cult Beautys hemsida eller vad ni har handlat det. Jag fick tull på den här, jag fick tull på min vinst. Det är bara att betala och se glad ut. Så var medveten om det. Till exempel Space NK är det inte tull på. Bara så att ni vet hur det funkar. Nu hoppar vi in och öppnar lucka nummer 1. Och hej hej allihopa som inte känner mig. Jag heter Margareta. Så här har köpt en jävla massa adventskalendrar. Det är svinkul. Kom och häng med oss. Och resten av året så gör jag jättemycket skönhetscontent. Både här på Instagram och på TikTok. Så glöm inte bort att följa mig. Tryck på prenumerationsknappen. Så får du vara med på det roliga året runt. Men nu öppnar vi lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1. Okej, det börjar ju jävligt bra. Det här är från märket Say. Som är så fruktansvärt populärt på TikTok alltså. Det är deras Glowy Super Gel Dewy Illuminating Fluid i Star Glow. De här är så populära. Nej men de är så populära. Och Magisen har varit så här. Men jag förstår inte. Jag vill bara se vad färgen ser ut utan att. Nej. Men gud, tog jag sönder den här nu? Jag tror att jag gjorde det. Ja. Whatever. Nej, det gjorde jag inte. Ja, skitsamma. Det är en väldigt, väldigt ljus, skimrig grej. Och Say är ju otroligt populärt. Som jag har velat testa, men det har liksom inte blivit av. Very exciting. Very exciting. Especially now. Och det är 100% ett keep för mig. Den ska vi testa. Okej. Jag börjar med full storlek. Om någonting viralt. Mycket bra. Lucka nummer 2. Det är någonting som är inslaget. I papper. Ett ljus. Ooh! Jag hade glömt det. Vi får någonting från Joe Loves varje år i Cult Beautys adventskalender. Och Joe Loves är ju alltså Joe Malone, ni vet parfymmärket, det är ju samma skapare. Och det här är då Joe Loves och det är deras roasted chestnut ljus. Och den luktar verkligen det. Rostade nötter luktar den här. Ska 100% spara, ni vet att jag sparar alla doftljus, doftljus är det bästa jag vet. När Fredrik är borta, för att han älskar inte doftljus, han bara tycker det är okej. Så är det ett doftljus igång i varje rum, i hela hemmet liksom. Du får ett doftljus, du får ett doftljus. Lucka nummer 3, en till full storlek och vi har ett jätte, wow! Ifrån märket Medicate så har vi fått deras Crystal Retinal Ceramide Eye. Och det här är en full storlek och det är alltså en, eller jag vet inte om det här är en full storlek förresten, men det är 15 ml. Jag klassar 15 ml ögonkräm som en full storlek. Men det här är, det måste vara en full storlek. Men skitsamma, det är deras ceramidretinol. Som ska både rynka ut dig och återfukta. Very exciting. Hittills 3 av 3. Tjing, tjing, tjing. Lucka nummer 4. Vad har vi här då? Lucka nummer 4. Supermelt ifrån Kinship. Vad fan är Kinship? Supermelt Vegan Lip Jelly Mask. Det är alltså en läppmask. Åh gud, jag hatar de här små krumlilurerna. Är det en läppmask?
Supermelt Vegan Lip Jelly Mask i full storlek. Ja, gud bevare mig, med tanke på vad den här kostat mig, så är det bäst för dem att det är mycket full storlekar. Det är en melt in hydration och mild exfoliering för mjukare läppar. Exciting! Okej, jag ska skärpa mig lite. Men jag är sån här när det blir bra, hörni. Åh, här har vi en stor burk. Det är godis! Nej, det är inte godis. Men det är gummies. Det är hair gummies ifrån ett märke som heter Hair Gain. Det är deras hair gummies supports healthy hair. Natural apple och berry flavor. Jag vill äta en. Orkar inte öppna silet. Jag ska äta en sen. Jag är lite godisugen. I don't know, jag bryr mig inte om vitaminer och skit. Om jag saknar någon vitamin, då räknar jag med att min läkare säger det till mig. Så käkar jag det som läkarna sagt åt mig att käka. Allt annat blir lite blöd. Jag testar faktiskt, bara för det, nu kommer jag säga emot mig själv då, men bara för det så håller jag på att testa en vitamin just nu faktiskt. Som dock har lite vetenskapligt belägg, men som ska hjälpa till med skalpen, inte nödvändigtvis håret. Alltså, håret kommer ju må bättre om skalpen mår bättre. Men det är för skalpen då, för typ mina eksem och så. Och nu har jag snart käkat i 2 månader och jag undrar om inte jag märker lite skillnaden då. Ja, men jag återkommer om det, förlåt. Det var bara för att jag visste att jag skulle säga emot mig själv. Oh, vi har en full storlek från Huda Beauty. Så fancy, vi har fått en cheekstick, deras cheeky tint. I färgen Coral Cutie, och jag är ganska säker på att jag har den här redan. Det har jag. Det är alltså deras krämrouge stick, och de här är faktiskt trevliga. De är jättefina faktiskt, jag har alla dem. Det finns 4 färger tror jag, och jag har alla de färgerna som finns i Sverige. 3 tror jag att det är. Och de är riktigt trevliga, och det här är en jättefin färg som kommer vara jättesminkrande. Smickrande på jättemånga. Mm! 7! Våran första mini, eller? Det gillar vi inte, så är det. Snåljåp. Det här är i alla fall Supergoops Unseen Sunscreen. Varför är det bara en klisterlapp på? Jag vet att jag älskar Unseen Sunscreen. Det är en svinigt bra. Jag vill veta varför det är en klisterlapp. Ja, ah, det är deras nya branding kanske. Ah, det hade jag tänkt på innan. Men tidigare så har det stått SPF 40 och nu är det SPF 30. Då klarade de inte något litet test i luring, ska ni se. I'm just saying. Man hade kunnat tippa på den lite snyggare, kan jag säga. Unseen sunscreen, det är en jävligt bra solskydd. Men man får ju lite ick när man inte har gjort ordentliga tester eller innan man producerar något. Ifrån Summer Fridays. Jag trodde vi skulle få en mask ifrån dem, det brukar vi få. Men vi har fått deras CC Me Serum. Och det är deras Brightening och Illuminating Serum. Och Summer Fridays har så jävla snygg branding. Den människan som har brandat deras brand, alltså logga, färger och så vidare, borde få en medalj, för det är så jävla fint. Jag vill ha alla deras prylar i mitt badrumsskåp ASAP. Jättekul. Lucka nummer 9. Det är 2 saker! Aj, förlåt, jag älskar när det är fler saker. Det är därför jag hoppas att det är 20 saker i 25an. Hur som helst, så har vi från Paula's Choice, deras Clear Pore Normalizing Cleanser. Och Dr. Barbara Sturm, 3 ml, snålt, hyaluronic serum. Och det är verkligen bebisgrejer i den här, kan jag säga. Han är så liten! Ja, det är mindre än min pupill. Och det är universums längsta karsönlapp i den här. Rätt tråkig lucka, tråkigast lucka hittills ändå, men alla luckor kan väl inte vara 10 av 10, även om jag önskar det när jag har betalat den här prislappen för kalendern, ska jag säga. Speciellt med tanke på att jag har betalat dubbla eftersom ni ska få en. I lucka nummer 10 så har vi från Dr. Levy, det är ett Switzerland brand, very fancy, men det är deras Cell Matrix Mask. Det är en ansiktsmask helt enkelt som ska restore, replenish, restructure, det är en återfuktande mask för 1,5 miljarder kronor. 11 Bare Minerales. Jag ska bara säga så att jag lampan. Från Bare Minerales. Från Bare Minerals så har vi deras Mineralist Lip Gloss Balm. Och de här har jag. Och jag tror att jag har Serenity också. Det har jag. Nu när jag ser färgen så har jag det definitivt. Det här är typ som en hybrid mellan läppbalsam och läppglans. Med andra ord, typ en läppolja skulle jag egentligen ha definierat den som. Men det är ett väldigt återfuktande läppglans. Som är jättehärligt.
här jättehärliga på läpparna och jättefina och jättebekväma och jättebra. Full storlek. Yay, good for us. Måste dricka lite flädersaft. Jag älskar flädersaft. Det är min nya obsession. I lucka nummer 13 så är det tre grejer. Amika, jag älskar Amika. Philip Kingsley. Oh my goodness. Okej. Vi har fått Philip Kingsleys Elasticizer Therapist med Blue Bell Woods Deep Conditioning Treatment. Och några, vissa år så får vi typ 500 stycken Philip Kingsley treatments. De här är jättebra. Det är liksom, tänk vad ska man säga, tänk hårmask egentligen. Jättetrevlig. Sen har vi fått Happy Endings Hair by Sam McKnight Nourishing Balm. Jag gissar att det är mer som ett leave-in balsam. Och sen har vi fått Hydro Rush ifrån Amika. Och älskar storleken. Den här ska jag 100 miljoner, miljarder, miljoner procent spara. För att jag älskar Hydro Rush. Det är alltså ett fuktserum kan man väl nästan kalla det. Som man har typ över natten i håret. Alltså som man lämnar i håret. Och jag älskar att ha den här natten innan jag ska duscha och så. Jag brukar använda den lite oftare också om jag vill till exempel. Typ som i natt har jag haft den i. För att jag hade locklockigt hår igår. Och idag så är det ju liksom mer. Det är bara lite så här rörelse i det. Och det är den här som liksom har gjort det och bara. Ja, älskar i alla fall. Och jag har fullstorleken i mitt badrum som är en meter bort typ. Och jag kommer definitivt behålla den här för att fylla på när jag ska någonstans. I 14 så har vi en Olaplexus. Och Olaplex har ju fått deras nummer 3, 30 mil. Nummer 3 är ju den som vi oftast får i adventskalender. Vi har fått den i några stycken i år. Och det är helt enkelt... Yes, på mig för fan. Klockan är inte så speciellt mycket, men jag tycker det är lite kallt och lite plumsigt. Det här är i alla fall en... hårmask som bondar ihop håret helt enkelt. Det är deras behandlande mask. Jag hoppade över 12. Är ni arga nu? Var inte det? Ifrån Herlum. Jävligt fancy. Herlum. Så har vi fått deras All Over Nourishing Oil med vitt te och cedarwood. Wow. Åh jävla vad gott det luktade. So fancy also. Oh, so fancy. Mm-hmm. 15. The Seated... Jag gillar hur man bara... jag vet inte vad det här är. Det här är från ett märke som heter The Seated Queen. Och det är deras cold cream. Och cold cream är väl ändå en multiprodukt, eller? Ja. Oj. Ja. Cold cream är för övrigt, alltså konceptet, inte den här produkten, konceptet är förr, jag vet inte, 50-talet, 60-talet, jag vet inte, förr, då använde man en kräm för att ta bort smink och rengöra ansiktet. Alltså tänk att du tar en hudlotion att ta bort sminket och sånt med. Och sen när du hade fått bort sminket redan, då applicerade du igen krämen som en nattkräm. Och det här är en mult, åh fy vad den här luktade, ni vet, eteriska oljor, du vet så, lavendel, puff. Men det här är som sagt som en multiprodukt och så du både kan, du kan använda 3 ways. Makeup remover, cleanser, facial och overnight mask. I don't know man, we're not living in the 50s anymore. Och den luktade salten. 16. Woo! Lite Augustinus bader, då blir min kompis Vilma glad igen. Det är hon, jag är hennes Augustinus bader hookup vid den här tidpunkten. The Rich Cream är ju en kultprodukt för det här laget. Ni har hört mig prata om det 10 000 gånger. Det är ett otroligt dyrt och lyxigt märke. Jättemånga älskar dem. Jag vet inte om jag tycker att de är bra. Men jag vet inte om jag kan motivera prislappen. Jag blir också återfuktad utav Nivea. Förstår ni vad jag menar? Det är liksom inte... Jag uppskattar också bra produkter. Jag har inte heller något problem att köpa dyra produkter. Men ibland så bara känner jag... Me. What? Med det sagt, Vilma, she gonna be one happy girl. 21, hon är på fan nu, 17 är vi på... Sminkfrån Natasha Denona har vi fått! Oh my goodness! Ifrån Natasha Denona har vi fått deras bronze och glow highlighting powder. Ni vet ju vad jag tycker om bronzers i kalendrar. Oh, it's so fancy. Det är Minin. Och det här är...
till Natasha Denonas försvar, eller Cult Beautys försvar, så är ju det här bra, för att det här är ju typ en perfekt ögonskuggsgrej för de flesta också. Du vet, det är en brun och det är en skimrig, och de här är jättefina. Jag bara lägger inte i någonting som heter en bronzer i en adventskalender. The fuck. Liksom 18. Här är det också massor. Byredo har vi fått. Okej, okay. Ifrån Byredo har vi fått smink. Man bara, åh, Byredo. Och man bara, nu ska vi få parfym och så får vi smink. Det här är Byredos Astronomical Mascara. Och det är deras volymmascara. Allt smink som jag har testat ifrån Byredo har varit prutt. Så jag har inte så höga förväntningar. Men vill jag att jag testar så gör jag det. Sen har vi fått fullstorleken ifrån Benefit. Det här är deras fluff up. Nej, det är inte en fullstorlek, säger jag. Min är det, men det spelar ingen roll. Fluff, eller det är klart att det spelar roll, men det är ändå en bra storlek. Fluff Up Brow Wax. Och det här är en av deras nyaste brunprodukter. Och det är typ som en hybrid mellan, du vet, en vax i en pott och en gelé. Supertrevlig. Om du har gjort brow lift, så är det här en jättebra produkt att använda. För att bara, du vet, så här snabbt fluffa igenom. Det blir inte heller crusty och så på samma sätt som ett gelé blir. Sen har vi någonting här, och det är en spegel tror jag. Ni ser ju dock att den här matchar. Så den här är ju från Cult Beauty Obby. Som en liten merch. Gud, vad är det med där i? Ja. Och det är en spegel, eller? Åh, gud vad gullig! Det är i alla fall, till deras försvar, en dubbel, du vet att när den kommer, du vet, det är en spegel, då är jag så här, jag kommer repa den direkt. Men den är jättegullig och matchar den här perfekt, den här ska jag faktiskt behålla. Ändå kul, och den får ju såklart ett pass för att den är ju i en lucka med massa annat gott liksom. Bland annat då en Color, Precision Color Pencil Crayon från 1999. 1999 i Barna. Det är en brun eyeliner. Och ifrån Rouen, jag kan aldrig säga det. Det är en ögonskuggspalett i Clean Glamour. Inte bara glamour, hörni. Det ska vara så jävla reda när vi är, när vi glammar oss. Fuck och vad skitig när vi glammar oss. Nu ska vi se här, det är alltså en. Nej, nej. Oj, oj, lägger jag bara kartongen. Kolla. Så lyxigt. Nej. Det är kräm. Det är kräm. Kolla vad fin. Oj. Den ser jättefin ut. Två kräm, två skimmer. Made in the USA. Wow, it's so fancy. Okej, den där ska jag nog också spara och testa, tror jag. Det var ju en rolig lucka. Lucka nummer 18, eller? Det var en jättekul lucka. Jag älskar när de liksom, they surprises. That makes me very happy about it. Lucka nummer 19. Åh, där har vi Dr. Dennis. Dr. Dennis Gross vet ni ju är bäst på peeling solutions. Det här är deras peeling, alfa beta peeling, och det är deras universal daily peel. Ni har sett dem förut, jag har pratat om det förut, de ser ut så här. Ni har sett mig använda de här massa gånger tror jag, om ni tittat på mig på Instagram och så. Men jag brukar använda dem som är ljusblåa. För de är lite mildare, för att de här är det brå krut i, ska jag säga. Men vill ni ha en riktigt effektiv exfoliering så ska ni definitivt köpa det här. De är svinigt bra. Wow, jag har en hel kalender framför mig. Jag är typ mest taggad hittills på den här. Okej. 20. Jag har två saker här i också. Ifrån Elemis så har vi fått deras shower cream. Luxurious shower cream med frangipani monoi. Luktar det monoi? Jag älskar monoi! Oh my goodness, shower cream i alla fall. Och sen har vi fått det från Way. No way, way, way. Deras scalp och body scrub. ifrån Way, way. No way, way. Okej. Okay. Way, way. Förlåt. Way har något av de roligaste marknaden på hela, eller namn på hela marknaden tycker jag. Jag kan inte skämta om Way. Jag vet inte om ni någonsin, jag vet inte hur viralt den har gått, men det känns som att jag, den alltid dyker upp i mitt liv. Men det finns TikTok, jag vet inte, det känns som att den är äldre än vad TikTok är, men jag vill kanske Vine då, när någon är på en frisörsalong och bara behöver någonting annat, man bara way. Och det är jätteroligt, och jag kan absolut inte återcreata det, men det är jätteroligt. Och ni bara, Marietta, get on with it. Och jag ska, jag lovar. Lucka nummer 21 har vi fått Glow Recipe. So fancy of you. Det här är Glow Recipes Plump Hyaluronic Cream. Och förra året så köpte jag ett
fullt kit med i stort sett alla Glow Recipes produkter. Och jag gillar inte så mycket. Jag tror jag testade 10-12 produkter typ. Det sagt så är den här faktiskt ganska trevlig, speciellt dagtid under smink och så. Men, det är en liten plastflurp här, hur får jag bort den då? Men jag vet inte, fuck att få bort den, jag vet inte om den luktar. Jag var inte så jätteimponerad, det här är dock 20 ml så den är inte jätteliten. Men jag var inte jätteimponerad utav Glow Recipe, jag vet att det är väldigt hypat men jag använder heller någonting annat. 22. I lucka 2 så är det ifrån Conserving Beauty, deras Conserve You Face Oil. Och det här är alltså en ansiktsolja. Åh, vad fin! Wow! I love! Vad är det för olja i den då? Lightweight och fast absorbing. Jo. Blue Tansy, Bisabolol, Hemp Seed Oil, Vitamin E. Jo, men... I need more. Där! Okej. Första ingrediensen är Sunflower Seed Oil. Min hud älskar inte, men jag vet att många tycker om. Cannabis Sativa Seed Oil är nummer 2. Som min hud tycker om. Olja. Ja. 23. Boo! Vi har Sandy Riley! Jag älskar Sandy Riley. Jag måste berätta det här varje gång. När jag Sandy Riley kom till Sverige för 3 år sedan. Det här var mid-pandemi. Då, det var liksom precis när första svingen av covid var över. Och sen så trodde vi att det var färdigt, men så var det inte det sen när det väl kom till kritan efter några veckor, månader efter det. Men då var vi med Sandy Riley i Kiruna. Efter det så har jag varit helt förälskad och de två bästa produkterna från Sandy Riley är Good Jeans och Ice. Och de två produkterna kommer jag alltid ha hemma. Och just precis nu så är Good Jeans slut. Och du bara, men det skulle inte låta det ta slut hemma. Nej, men den är slut och den har varit slutsåld. Så jag har inte kunnat köpa ny. Och nu har jag en ny. Älskar Good Jeans. Den är jättebra. Glycolic Acid i Sverige. Eller i Europa. Den amerikanska varianten har Lactic Acid. Men den europeiska varianten har Glycolic Acid och den är så bra. Julafton för oss då, vad har vi där i? I julafton för oss så har vi en bath oil ifrån Verden, Herbanum, en bath oil. Som luktar jättegott. En liten badolja. Och nu ska vi se då vad de har slagit på den stora trumman i lucka nummer 25. Vad tror ni? Ska se. Ja, stora trumman var ordet i alla fall. Motherfucker. I första då så är det deras, från Voteri, deras Super Sensitive Cleansing Cream med chia och oat extracts. Så det här är alltså en fullstorlek rengöring till ansiktet då, som är, som passar alla egentligen eftersom den är för super sensitive skin. Cleansing Cream. Sen har vi Forever Eye Mask Eye Reviver. Va? Är det här återanvändningsbara? Kan jag få mer instruktioner? I need more. Har ni sett sådana här innan? Här står det mer. Gently apply eye cream or serum to the under eye area. Ensure product is evenly applied where the masks will rest. Apply eye mask and leave on for 10 minutes. Wow. Sen har vi någonting mer härifrån, obviously från Cult Beauty liksom. Wow. Vad är det här då? Åh, kolla. En ögonmask, jättesöt. Och ett örngott eller? Ja, ett siden eller silk, jag vet inte vad de har valt att använda. Siden gissar jag. Siden, örngott. Också då från Cult Beauty brandat. Det var väl ändå en ganska gullig branding. Ni vet att jag inte älskar, ni vet, utfyllnadsprodukter. Men det här är ändå saker som jag gillar. Och jag gillar också att det är liksom i en låda med massa annat. Så det är inte så att det ersätter någonting annat liksom. I like that. Och jag älskar att de har också inte bara köpt in någonting som är billigt för en kalender. Utan här har man brandat alltihop med Cult Beauty som ska matcha kalendern och allting. Sen har vi ifrån Biosans. En fullstorlek i deras Squalane och Marine Algae Eye Cream. Och den är igen i fullstorlek och Biosans är ett jättelyxigt
hudvårdsmärke. Så här, vad heter det, hudterapeutiskt liksom. Sen har vi en till favorit. Sen tidigare, den här testade jag, jag tror att det är första gången för 2 år sedan från Cult Beautys adventskalender. Och det är från Fable & Mane, deras pre-wash hair oil. Och den här lägger man alltså i håret och hårbotten innan man duschar. Supertrevlig. Och sista produkten i Cult Beautys adventskalender är en fullstorlek igen ifrån Ren Skincare. Och det är deras bio-retinoid youth serum. Så det är alltså deras retinol helt enkelt, eller retinoid då. Som är suitable for sensitive skin. Så jag gissar att det här är en ganska mild och snäll retinoid. Och Ren Skincare är otroligt populärt. Så himla kul. Och där har vi den här jävligt dyra kalendern från Cult Beauty. Öppnad och färdig. Vad tycker ni? Spontant så tycker jag fortfarande att Space NK är bäst. Och den finns fortfarande i lager. Jag fattar inte vilket stort lager de måste ha haft i år. Men den finns ju fortfarande i lager. Så jag hade utan tvekan köpt Space NK fortfarande. Men det här är en riktigt bra kalender. Om du är en av de personerna som redan har köpt den eller så vidare, så kommer ni absolut att bli jättenöjda. Det måste jag säga. Jag vill jättegärna höra alla era tankar. Den enda tanken som jag har, som jag gärna hade ändrat på, är att jag kanske hade tagit lite mer smink. Det är inte jättelite smink i, men jag personligen hade jag gillat lite mer smink. Kanske ett schampo och balsam faktiskt också. Jag vet inte. Men en kul kalender nonetheless. Jag vill jättegärna höra era tankar redan för. Tack för att ni kikade, så syns vi igen i min nästa video.